Tjena Pike Knights! I det här avsnittet så tänkte jag gå igenom vad jag har för favoritsätt när det gäller fiske efter abborre. Kör vi! Tjena Pike Knights! Jag kan ju villigt erkänna att jag inte är den, vad ska man säga, absolut bästa abborrefiskaren i Norden. Men jag har väldigt, väldigt bra abborrfiskare runt omkring mig. Till exempel Jesper Vedin som ni kanske känner igen från Abborrfemman. Han är en arbetskamrat till mig nu. Och han är en otroligt duktig abborrfiskare. Så han hjälpte mig att skaffa en utrustning för abborre som han tycker är riktigt bra. Jag har hunnit testa den nu under året och jag har varit supernöjd med den. Så jag tänkte visa vad det är jag använder för någonting. Som spö så kör jag Sodias. Det är 7 fot, 7-21 gram. Varför jag har 7 fot där? För att jag tycker det är skönt faktiskt med lite längre spön. Jag vet inte om man ska definiera 7 fot som långt. Men jag vet många som fiskar med 6 fot, 6-6 och så vidare när de fiskar efter abborre. Och jag testade det. Men jag måste säga att jag hade en riktig sweet spot för abborre någonstans runt 7 fot. Och där är prick 7 fot, så det var helt perfekt. Kastviktsmässigt så har jag testat 3 olika kastvikter på spön. Jag har testat 3-15 och det kändes lite för svampigt när jag använde det. Jag testade 12-28 och det är väl om man skulle säga om jag skulle vilja ha ett allround spö, då skulle jag nästan välja 12-28 för det var kul att liksom drilla gädda med och ja, men ha ett lite så här allround för lätta prylar, så tyckte jag att det 12-28 grams spöt var väldigt bra. Och sen har jag då testat där 7-21 och det är 7-21 som jag har trillat dit på kan man säga. Det var faktiskt den kastvikt Jesper direkt rekommenderade till mig, att om man letar efter någonting som har 7-21 för då har du ett väldigt brett och bra spektrum för abborrbeten. Och du får både den där styrkan i klingan, men samtidigt lättheten och känslan. Och det är, tycker jag, verkligen det här Sodiaspöet. Jag har testat en mängd olika. Jag har testat Yasei LTD, jag har testat Speedmaster, jag har testat Beastmaster, jag har testat Sedona, Naski, massa olika spön. Men den jag hela tiden går tillbaks till, det är Sodias upplagan då. Så Sodias 7-21 gram, 7 fot är en stark rekommendation från vår sida när det gäller ett bra spö för abborre. Om vi ska ta en liten titt på lite spex bara. Vi har ju pratat om spöet att det är 7-21 gram och 7 fot långt. Men sen är det lite andra grejer som kan vara bra att känna till. Och det är dels att den har ett så här carbon monokock bakantag. Det här är ju lite som kroppen på en gitarr kan man säga. Den ska göra så att akustiken eller känslan och resonansen från lina, hugg, vegetation och så vidare ska förmedlas tydligare till handtaget sen. Den andra saken är att det är så här C4 handtag. Det är en typ av kolfiber, så det står för carbon infused, så CI4. Jättelätt, starkt material och som ligger superskönt i handen. Sen är det på klingan, det här är en väldigt snabb aktion i Sodiaspöet och det är någonting jag verkligen tycker om. Och den får den bland annat genom att det är en typ av blank som kallas för High Power X. Och det är en typ av teknologi som ni ser hur man tejpar den här blanken. Och det gör den lättare, starkare och den får en väldigt, väldigt snabb aktion. Så det är saker som jag verkligen tycker lyfter Sodia-serien. Vikten på spöet också, att bara väga precis strax över, jag tror det är 112 gram eller någonting, hjälper ju också att förmedla den här, nu går jag i botten, nu har jag hugg och alla de typer av känslosensationer man kan behöva liksom för att få ett lyckat fiske. Och kul fiske också. På den så har jag en Vanford 2500 HG. På den här så är det 0,13 påspolad Power Pro och jag kommer faktiskt spola om den här linan för att den här är i mossgrön.
Men ju mer jag har fiskat efter abborre så har jag märkt att det är otroligt bra att ha en lina som syns tydligt. Och den här klara linan, det är ju inte för att abborren ska upptäcka den eller någonting sånt, utan det är för att man själv ska kunna se minsta lilla kontakt på betet i slutet av linan. Då är det väldigt bra att ha en lina som man tydligt kan se. Så får man minsta lilla sträck i den så kan man göra mothugg och kroka även de här mest petiga abborrarna. Så det är faktiskt någonting som jag kan göra. Det kan ni tänka på när jag visar den här. Jag ska byta till en klarare lina. Men rullen jag använder, det är en Vanford. Det är en 2500 storlek. Jag har också en Twin Power i 1000 storlek som jag fiskar med. Och den tycker jag är svinrolig och bra också. Men jag går hela tiden tillbaka till Vanforden. Och det är framförallt för att den har någonting som kallas för en sån här Magnum Light Rotor. Och det är, Shimano har två koncept kan man säga. Ett som kallas för Core Solid och ett som kallas för Magnum Light. Core Solid på haspelrullar, och det här är haspelrulleteknologier kan man säga. Core Solid, då är bygen, inte bara bygen utan rotorn, lite kraftigare. På Magnum Light-serien har man flyttat vikt i rotorn och skapat en lättare rotor. Och det gör att man har väldigt snabb startup och väldigt lätt motstånd när man vevar på rullen. Så det är helt enkelt mindre motstånd för snabb startup och en lättare rulle överlag. Så det gör att den här rullen blir väldigt lätt. Den blir väldigt lätt vevad. Och hela kombinationen med sodiaspöt och det gör att det blir väldigt känslig utrustning. Och det är superbra i väldigt många tekniker som man använder när man fiskar efter abborre. Då vill man ju kunna känna minsta lilla, okej, nästan i stort sett, okej, vad är det för vegetation jag stöter i? Var det en sten? Var det ett hugg? Känslig utrustning helt enkelt. Kollar man på rullen sen så var det en Vanford 2500, det är en HG. Så den har en utväxling på 6:1, så det är en högutväxlad rulle. Och det gör ju att jag kan hålla linan spänd snabbt och kontroll på betet utan att tappa den här linkontakten. Så det har jag trivs jättebra. Jag har kört med den vanliga Vanforden också, men det är verkligen HG som jag tyckt funkat bäst för mig och min typ av abborrfiske. En lätt rulle, också som sagt, den här lätta kombinationen gör att det blir känsligare och roligare att fiska med. Så rullen väger bara 180 gram. Och trots att den är lätt och högutväxlad så har den faktiskt en väldigt, väldigt bra bromskapacitet. Den har en bromskapacitet på upp till 9 kilo. Och det är faktiskt sjukt bra med tanke på storleken och just det faktumet att den är högutväxlad, för det är någonting som faktiskt kan påverka bromskapaciteten negativt. Men Vanforden är inga konstigheter. Det var sjukt kul om vi fick en fisk faktiskt, men jag ska inte hoppas på för mycket. Och sen är ju kombinationen med, om man tittar på kombinationen Sodias och Vanford, gör sig ju helt sjukt bra. Om man ska vara inne på den här subjektiva, jag tycker saker är snyggt, territoriet igen. Men det här är en riktigt, riktigt, riktigt snygg setup tycker jag. Och min absoluta favoritutrustning för abborre just nu. Har ni några frågor gällande varför jag valt den här utrustningen? Eller om ni har tips själva på spö och rulle för abborre som ni tycker funkar bra, så får ni jättegärna skriva det i kommentarerna. Som alltid, ta hand om er, ta hand om fisken. Ciao!